du redan här? Syster, det luktar barnmärg. Kan du känna att det luktar barnmärg inne? Ja, ett tag som du var, ja. Det känns som 100 år sedan, fast ändå igår på något vis. Mm, just det. Nej, absolut inte. Kommer du ihåg det där monster som bodde borta i skogen när vi var små? Johanssons traktor, menar. Alltså, du och din fantasi. Länge ser jag på min fantasi. Snälla, jag vill bara att du ska tro på mig. Du beter dig som en fullständigt vansinnig människa. Känner du att någonting är så enormt?